13-åriga Juno håller sig mest för sig själv och är ganska blyg. En dag råkar hon lägga ut fel video på sin YouTube-kanal då hon dissar klassens tuffaste tjejgäng. Och såklart inte menar att ses som någon, men snart har alla sett den. Vi säger välkommen till författaren av den här storyn, Linda Skugge. Hur tänkte du liksom, när du kom på idén till, till den? Jag hade flera tankar. Först tänkte jag att jag ville skriva en bok om att... Det, att skriva för barn om att det är viktigt att få veta att alla gör bort sig. Många råkar göra fel saker. Man snackar skit, man fotar folk och lägger ut folk där de ser ofördelaktiga ut som någon slags diss på sociala medier. Man, det, bara det här när man lägger ut sitt underbara liv Det blir också en diss mot andra. Det är ju mm. så med Allt det här fejket, och sen att man Måste, när man gör bort sig, vilket alla gör, vilket barn behöver vi få veta –så måste man kunna få bli förlåten och få en ny chans. Så Det är det liksom det jag att Att ville skriva. Att det är viktigt för barn mm. att få veta att det är inte är katastrof om man råkar ha varit lite taskig, för att man måste kunna få komma igen. Och så la, valde Jag valde att lägga det i, då, i sociala mediermiljö för att barn och unga lever ju hela sitt liv där, där då, man då, på vistas, Youtube. Ja. Liksom. Och, och det handlar ju om, då som sagt, att den här eh, tillbakadragna. Hon är ju mer, det är intressant det här eh, skillnaden mellan blyg och introvert. För man kan ju vara blyg, man kan ju vara så här. Den här tjejen, jag tycker egentligen att hon är mer introvert än blyg. För att hon gillar ju att. Hon är ju lite teaterapa samtidigt som hon är ensam varg. Så framför kameran funkar det? Ja, precis. Hon tycker det är okej. Men kan liksom nätet vara en, en fristad för just barn som är lite blyga? Exakt! Precis. Och det är det jag också vill skriva om. Att den här, om man är då... Man har inte så många kompisar och, för många kan det vara självvalt. Det är också viktigt. Jag tror liksom, Den här tjejen blir ju lite, hennes föräldrar hetsar henne men skulle inte ringa någon, skulle inte gå på det där kalaset, ska du inte göra det där? Och då tycker hon att det är jättejobbigt för hon är ganska nöjd. Så att den här, Det handlar ju egentligen om en tillbakadragen lite blyg tjej som är ganska nöjd med det. Det tycker jag också mm. är viktigt att ta upp för att alla är ju inte... Det är inte fel att Nej, vara blyg. Nej, exakt. Det blir som en sjukdomsförklaring mm. att alla ska alltid dras in i någon gemenskap och sådär. Men sen så är det intressant med att väldigt många människor är introverta men trots det kan bli skådespelare. Så hela mitt liv jag har ju varit introvert och väldigt blyg förut när jag var yngre men jag tycker det är helt okej att sitta så här. jag tycker det är lite festligt att sitta i TV och jag kan hantera nu efter många år att prata inför folk och så. så det, det, man kan ändå trots det vara väldigt introvert och det tror jag folk inte förstår mm. liksom. Det är ganska vanligt och offentliga personer att man har varit blyg. Ja, jag tror det. Det är något där skräckblandad förtjusning tror jag. att man dras till det omöjliga tror jag. Till exempel. Mm. Men, så att den här tjejen, hon är ju är en teatergöpa, ja. men hon är nöjd med att ha en följare. hennes kompis. Mm. Och sen det hemska blir ju då när, när, hon, det he, ja, när det sprids. Hennes uh -huh. vlogg blir ju jättestor, för att hon lägger ut en taskig video som hon inte borde ha filmat. Men så är det ju barn behöver också veta det. Uh -huh. Filma ingenting hemma, för att rätt vad det är så kommer det ut. –Och mot klassens tuffaste uh -huh. De, de liksom, som uh -huh. styr hela skolan. Och då blir det ju kaos i skolan, och det är inte så kul för henne för hon, hon tycker inte om att vara i centrum, mm. trots att hon tycker om att tramsa framför en kamera. Mm. Det är liksom två olika saker. Mm. Men hur ska man då förhålla sig som förälder, tycker du, till barnens samhälle och äh, sociala medier? När jag är ju en sån som tycker att de föräldrar som har förbud tills de är 13 år eller vad nu åldersgränsen är, de, jag tycker de gör fel, för då blir ju barnen så utanför. Och man missar så otroligt mycket socialt liv, för barnens sociala liv, det sker ju på Instagram och Snap och så. Mm. Och får man inte vara med där så tror jag att det blir, det blir helt motsatt effekt. Jag tror inte skyddar barnen genom att ha förbud. Vi, eh... I vår generation är ju utan sociala medier. Man kan ju lätt få för sig att barnen inte har några vänner bara för att de inte går ut och träffar vänner. Ja. Mm. Nej, men jag tänker ju tvärtom. Jag tänker att de sitter ju och snappar hela tiden. Fast det är mm. kanske då vissa barn... Det ju hemskt att ha ett barn som inte ens har sociala mediervänner. Men ja. äh, jag, jag tycker att vänskap på sociala medier är... Riktig vänskap. Ja, Riktig vänskap. Ja, det... Ja. Man, det är för de att jag är så den. själv. Ja, jag umgås väldigt mycket... Över nätet mycket mer än jag träffar folk. Men, men jag har alltid hotat hemma med eh, middagbarn att ni kommer att vara sist i eh, klassen i skolan med att få mobiltelefon För att Jag har hört att det är så man tänker borta. Liksom. Ja, då är du en sån då som har förbud? Tänk, ja, det, ja, då har jag trott det är bra, men du menar Nej, att det är helt fel tänkt? Jag tror det är jättedåligt. Jag tror att barnen blir helt efter. Du vet, att de, mm. de kan bli mobbade av det. Då blir de, ja, det är, man öppnar ja, en, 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 man, en till kanal ja, och för och mobbning. Alla barn är så rädda för att vara annorlunda. Och då blir också så här, Där är hon som inte får. Där är hon Nej. som inte... Men, men sen Snapchat är ju... Snapchat... Jag, jag säger allt mm. det, fel. Det, mm. det finns ju mycket otäckt där. Just det. Snapchat kartan där barnen då kan se så här kluster av kompisar befinner sig på Grönalund. Jaha, men, är men inte varför är inte jag bjuden? Det är ju helt vidrigt så det finns massa problematiska saker. Är det något som barnen måste lära sig hantera för det här? Ja, det är ju det. Ja men livet är ju väldigt hemskt skulle jag säga. Det är väl jättebra för barnen att kasta sig in i det. Det finns ju ingen jag ser inte att det finns något alternativ. Men Snapchat har ju det här också, Snapstreak. Så att man ska göra vän med liksom, mm. de man är närmst. Det rankar ju vänskapen. Mm. Och sen att de, det allra värsta är ju, fast så funkar ju för sig livet i life. Men när man, har, när man ligger på för mycket på Snapchat än någon, då blir det ju så här en, en ikon, en smörk i min. Där. Att det är lite, ja, att då är man på att man är chattad. Ja, okay. Och det så funkar ju i och för sig livet också. Är det Snapchat som uppfostrar <laughs> våra barn? Ja, jo, tyvärr blir det ju lite så. Men alltså, jag vet inte om det finns så. Det går inte att skydda barnen. Det kommer ändå hända en massa hemska saker. Mm. Men det finns ju andra faror där ute. Inte bara att man ska känna att okay, jag är inte bjuder till Gröna Lund, mm. eller mina snaps blir inte besvarade mm. i samma takt. Det finns ju liksom också vuxna som är, är där ute. De ja, finns ju på samma takt. Ja, ja, Google-barn, såklart också. Ja. Men det, jag tänker också att. Alltså för barn som har svårt att skaffa för barn som inte har klarar det sociala spelet lika bra som alla andra då är ju internet helt fantastiskt för då mm. kan man ju gå in på sina forum där man har specialintressen och så lära man känna. Och jag tror att i och för sig då säger du kommer göra det här och få äta upp det här då men jag tror att det är ganska jag tror väldigt ofta så är det inte en ful gubbe. Det är det jag menar. Det är nog rätt ofta man sitter och pratar om Harry Potter med någon och så är det ganska uppenbart att det är faktiskt en, en nioåring på andra sidan. Jag tror att det är rätt, lite överdrivet. kanske. Tack, så mycket Linda Skugge. Junos vlogg heter boken om 13-åringen som nu, lever på nätet. Nu.